Så när man snart döder en deffing, så pratar de där små armarna, eller vad det är. Då... Och hoppas att det svärde droppar, så jag behöver det så här 390, jag vet inte vad, så det är fint. Vi dödar han! Vad droppar då? En läderskor. En kyss. Nej. Det är något annat. Mitt svärd! Hoppas man får det. Kom igen alltså. Åh, vad snyggt alltså. Nästa. Ja, just det. Det är roligt ändå på den. Man får den! Man får den! Man får den! Känner jag det.